Kenny Pavey. Publikfavoriten gör en tre. Ja, så är det. Pavey som startade första mötet för en vecka sedan. Jag tror att vi kommer se Kenny kanske i en forwardsroll. Mm. Kenny har spelat där lyckosamt för Ljungskile i Superettan. Han gjorde en massa mål. Han är väldigt lövstark, ger aldrig upp. Det är en fantastisk spel att ha med sig i truppen och för de unga att lära sig av. Han löper nu. Den går han på. Som sagt, man måste som AIK bara älska Kenny Pavey. Hans attityd, hans passion. Och hur stolt han är att ha det här klubbmärket på bröstet. Alltså det är, som jag sa, för de unga att lära sig av vad AIK betyder. Lorentzson, det där är en bra passning fram. Och sticker in där mot Kenny Pavey som är nära att tåa in AIKs tredje mål. Fantastiskt fin forwardslöpning från Kenny Pavey. Den börjar på bortre stolpen och satsar fullt mot den första. För att han känner av att Henok kommer att spela bollen där. Och den kommer den sagt. Henok ser ju löpningen väldigt, väldigt tydligt. Sitter i ryggmärgen sedan anfallstiden. Kanske man kan fråga sig vad han hittade de här fem minuterna. Ja, kan man undra. Hamnar rätt på Kenny Pavey den där frisparken. Där slavar de bort infield.